Har du uppmärksammat något ovanligt igår kväll? Ja, det var en massa ungdomar här igår. Det var ett jävla liv överallt här. Har du funderat på vad de höll på med? Ingen aning. Du har fått oss ut till Lödemarken. Nu är det fan dags att du börjar berätta vad det handlar om. Fattar du det, grabben? Fattar du vad jag pratar om? Nu börjar du berätta på en gång. Redan sagt. Vad är det du begär? Du lyssnar ju inte, din jävla snutjävel. Alla spår leder till dig. Ryck upp det nu för helvete. Det kom in en ung grabb på polisstationen och han kom med sin historia om att det har försvunnit en massa ungdomar. Precis. Fanns det ingen polisband på stationen? Man tager vad man haver. Jag och min kollega, vi kom hit. Vi fann flera lik. Precis. Vad i helvete håller han på med? Vadå? Men kolla. Och det är någonting som inte stämmer här. Precis. Ser du? Fan! Vad är det? Vad håller han på med? Jag såg att du har burit de här säckarna. Vad håller du på med? Det är inte mina säckar. Det är det ju visst det! I helvete heller! Vi såg dig i kikan. Den där är ju jävla snack. Nej. Ja men där är han ju! Vadå? Vad är det? Där är lögnen? Han ju! Vad fan vad? Är det för lögn? Det var ju han som gjorde det! Jag vad? Såg det själv! Det är han högg med yxan! Lugn, jag såg när yxan! När? Igår! Det är ingen idé att du börjar bråka nu. Släpp spaden! Det är våld mot tjänsteman! Fattar du det? Det är ingen lek det här om du tror det. Det här var ju större än vad vi trodde. Hej du. Har du uppmärksammat något ovanligt igår kväll? Det var massa ungdomar här igår, det var ett jävla liv. Jaha. Jaså, vad höll de på med då? Har du funderat på vad de höll på med? Ingen aning. Nej. Alla spår leder till dig. jag hade... Nej, men stäng inte av. Nej, för fan. Alla spår leder till dig. Ja. Ja, så är det. Det kom in en grabb på polisstationen och kom med en värsta historien. Och massa precis. Ungdomar har försvunnit. Hon mördats. Alltså du släpar säckar och allting här igår, vad håller du på med? Vad håller du på med? Ska jag säga det? Vi spelar med. Säckar! Ja men där är han ju! Nej. Vi såg dig i kikaren!